stor trobolagarna vid lusna? Man säger att det är precis realist. Ta var lusa trobol next större än nu. Så att ta var det ofta man sa att fiskaren var nackabiten. Den ska lusen hem ta såna lusa fisk nummer. När bit i håla och nackan av dem. Så det ser man inte det. Öliga skolda man ser det så det är faktiskt mycket men vi det måste sätta långt ner så är det en ävling där att hålla det eller. Hur stor trobolagarna vid lusna? Laxalusen, hon plavar älvarna i Bergen och London och Marken. Och som eller för så är det älvarna stort av laxalusen. Så måste man ta lusna. Så man inte dödja till alla fiskar sjön. Och färre för dem som man drar mycket till alla fisk. Hur så sprayer laxalusen? Det är att hon den ger edgen när det blir klart så för det ut i käken som navblir och så färdas navblir när vi strämmer med det bruna till kopp på detta. Så det är egentligen en lusen spray som vi strämmer och så färdas i strämmer till finner en jobb mer. Hur så börjar till laxalusna? Alltså det är flera matar att älvsma. Man ska backa brunvatten här kan man bruka färskvatten. Och det är så gott för det omkörvet. Det är bara färskvatten det är till avskräck omkörvet och lusna blir samman upp. Och så här har vi olika ämnen som man kan bruka. Vi presenterar som man har presentering under noterna och eller så på den måten. Och så här var det också något kallat för en thermalizer som brukar fisken för i en sån stor annan fläka faktiskt som här är hit i och lyssna släppa att ta i vatten blir för högt. Vad säger loven om detta? Loven som blev eller kundgeren, hon blev brött i juli 2016. 8 juli om gilte 2 juli. Det är efter man lust. Och har varit det att det är en vidgermarsk eller en tilltagsmarsk. Så det går på tvär, change på där laxalus eller tutchelus allt. Så skulle man vidgera och få den i romatmarsk på 14 där. Nu är marsk till brött, nu är det ett mästarmarsk som är 1,5 change på laxalus. Och det är bara change på laxalus till extern. Så if you change på det så är det allra fisk här. Hur så avskar lusen laxen? Alltså lusen hon ger laxen vajkan att hon avskar sig i månvägen. Och några menar att laxen blir mer utsatt för örensjuk så han ska alltså kunna bärgas emot lus. För så har man också att fisken var simpelt att ha bit att lusen är bit i håla huvudena av laxen så han måste ha nacka bit och så vidare men det ser man inte så ofta långt men alltså visst nu att man inte är några ämnen som rycker och så vidare så är det en större vant för att det kan hända.